tror jag att vi är live. Mm. Jag ska kolla här bara. Jo, men det är vi. Hör du mig, Jossan? Absolut. Vad roligt. Yeah. välkommen då till, tack så mycket. Till våran Facebook. Eftersom det här är första gången som jag testar den här live-grejen, så är jag inte helt hundra på att vi faktiskt syns det vi ska synas. Men jag har dubbelkollat och det ser ut som att vi är i gruppen Hovård för hästfolk och att våran video spelar. Men det är ju lite granna fördröjning, så att eftersom vi sänder från en annan plattform så ser jag inte direkt allting som händer. Men ja. Det blir spännande. Det blir spännande. Och sen så har vi ju också möjligheter för folk att kommentera på den här videon. Och det verkar fungera, för vi har fått en tumme upp här. Det är inte du som har gjort den, va, Jossan? Det är någon annan. Okej. Ja, jag tycker jag kan börja med att presentera. Det är jag som är Anna på Via Hov. Och här har vi Josefin Nathalie Bäckman, hästcoach. Och anledningen till hela den här live-grejen, idén, fick jag först och främst för att det är Göteborg Horse Show just nu. Och jag är lite ledsen i ögat för att vi inte har haft tid och råd att vara med där i år. Och för det är så himla roligt att träffa alla folk som kommer. Och man står och pratar nonstop i liksom 4-5 dagar med hästfolk, och det är jätteroligt. Så att då tänkte jag, nej men då ska jag köra live istället, och så kan jag prata med alla följare och alla som vill lyssna. Så kan vi prata så istället, lite virtuellt istället. Och förhoppningsvis lite interaktivt också. Om kommentarer och sånt funkar. Och sen så är det också den här hovgruppen, Facebookgruppen, som jag aldrig hade i min vildaste fantasi kunnat ana att den skulle bli så stor. Alltså 11 000 medlemmar, och det växer hela tiden. Jag tror den här Facebookgruppen Barfota Hov har runt liksom 4, kanske 5 000 medlemmar eller någonting. Så när det blev så stort intresse så tänkte jag först att hur ska detta gå med så många människor som ska diskutera. Men jag tycker att det har gått över min förväntan, och jag är jätteglad att det har varit liksom bra stämning och i gruppen, och väldigt, väldigt mycket konstruktivt utbyte av kunskaper, åsikter och erfarenheter mellan folk. Så det är jag glad för. Så då tänkte jag, det behöver också firas lite. Så att därför så är ju den här liven bara för medlemmar i våran grupp då. Så att det var roligt att du ville vara med och vara gäst, Jossan. Ja, men det ska bli jättekul. Och som sagt, gruppen är ju fantastisk. Det är ju ett språkrör, tycker jag, på ett sätt. Både man får bolla idéer, man får nya insikter och så vidare. Och det känns bra, tycker jag, att om det uppkommer spydigheter så tas det på allvar direkt. För vissa grupper är mer spydiga än andra, och här tycker jag att det är väldigt, väldigt bra att man liksom sätter stopp för det. För alla, det finns inga dumma frågor. Precis. Det behöver vi förstå, att det finns inga dumma frågor. Men det kan finnas mindre bra svar ibland. Eller ja, så det, jag tycker det är en riktigt bra grupp. Ja, det är viktigt för mig också att man ska våga fråga och inte känna sig dum. Och jag tänker ju själv om mig själv, att jag är själv elev och jag är själv student, och jag tror att jag kommer alltid känna mig som en student och alltid känna att jag inte är fullärd. Så att jag vill inte ha besserwisser attityd och att folk inte ska våga fråga eller bli knäppta på näsan och sådär. Så att det är viktigt. Ja, men det ligger mycket i det där som du säger, att
livet är ju en väg där man lär sig också. Om man är ju, om man är nyfiken och vill utvecklas, så är det en jättebra grupp att vara med i. En person håller ju inte på alla sanningar. Nej, det var det som jag också tänkte, att det har ju varit lite uppdelat mellan barfota och skodd, alltså hovslagare och barfotaverkare. Det har varit lite isärdelat, och jag tycker att det har varit väldigt onödigt. Det var väl anledningen till att jag startade gruppen, var väl att jag ville ha en grupp för alla att vara med i. Och det spelar ingen roll om man är hovnörd för barfota hovar eller om man skor sin häst, så är det ju liksom hoven som är i centrum hela tiden. Så därför så tänkte jag att vi måste kunna enas under ett och samma tak och hålla lite sams och lära oss av varandra och diskutera. Och det spelar ingen roll om du ska sko din häst eller inte sko din häst, så behöver den ha bra hovar. Innan jag glömmer det, så ska jag bara säga att vill man kommentera på den här videon eller ställa frågor eller någonting, så är det jättevälkommet. Och eftersom vi kör från en annan plattform och skickar den här videon till Facebook, så kan inte vi se identiteten på den som frågar. Så det står bara anonym användare och så står kommentaren. Och det är helt okej. Men vill du visa ditt namn, så behöver du godkänna att Facebook visar ditt namn. Och det står i texten till den här videon, har jag skrivit en länk där man kan gå in och godkänna. Jag tror att jag har postat, om jag har skrivit rätt. Nej, sen jag har skrivit fel. Den länken ligger ju i chatten. Vi kopierade in den i chatten innan vi började. Okej, okay. Om den visas, så... Jag vet inte om den visas bara. Jag ska kopiera in den en gång till, ska vi se. Så, nej. Det ska den göra. Eftersom det är en annan plattform, så kan det bli lite strul. Så. Vi gör så här. Nu har jag lagt in en länk till i alla fall, om det nu skulle. Men jag har stavat... Det är så typiskt. Jag har stavat fel, så jag måste ändra. Men har du... Aj då. Jag har skrivit Facebook med ett O. Det är lite onödigt att skicka folk till en icke-existerande sida. Det blir mindre bra. Ja, okay. Det är lätt. Okej, okay. Så nu har jag i alla fall lagt in en länk under den här videon där det står streamyard.com/facebook. Om man vill kommentera och visa sitt namn, så kan man gå in och godkänna där. Och då behöver man bara göra det en gång, så är det klart sen. Jo, det jag inte skulle glömma att säga där. Vi ska ha en utlottning av... jag tänkte ha lite presenter från butiken, som jag ska låta ut till tittare som interagerar. Och jag har till exempel, jag har redan sagt det en gång, men jag har en snygg termos här. Som jag tycker om, en termosmugg. Och den står det legitimerad hovnörd på också. Om man nu vill ha en sån, så kan man vara med och delta i utlottningen av den. En annan grej som jag tänkte låta ut är en liten burk med Hydrohoof från Red Horse. Jag tror att min video är speglad, så det syns inte. Men det är i alla fall en väldigt bra hovprodukt. Den återfuktar hoven och hjälper till att se till att den inte blir uttorkad, samtidigt som den hjälper till att fukta hoven. Så den gör att hoven får en bra fuktbalans. Så den är bra både på sommaren och på hösten och våren när det är blött. Man kan läsa mer om den på hemsidan om man vill veta mera ingående detaljer om den. Sen har jag också en jättebra handkräm från webbshoppen som heter Rider Rescue Lavender and Mandarin Hand Cream. Och det är en handkräm, och vi säljer inte speciellt mycket av den. Det är en liten doldis, och jag tycker det är lite synd att folk inte känner till den. Så den vill jag gärna lotta ut också ett par exemplar av. Och varför den är bra är för att man blir narig och torr om händerna när man håller på i stall och med hästar och hovar. Och den återfuktar väldigt bra, och den går snabbt in i huden. Kladdar inte. Och man blir inte olja av den. Så den är väldigt bra. Plus att den luktar väldigt, väldigt gott. Och sen har jag också... Då kanske den är bra på vintern. Den är skitbra alla årstider. Men speciellt vintern. Jag tänker på narigheterna. Precis.
De här vattenköldsprickorna som man lätt får. Precis, så att det är en kräm för hästen och en för människorna. Ja. Det är två stycken exempel med här. Och sen har jag också några snygga såna här förvaringspåsar. Det står ju via hov på dem, påsarna. Det är som gympapåsar ungefär med dragremmar här bakom. Jag vet inte om det syns i min kamera. Men... Jo då. Jag gillar den för att man kan ha boots i den. Man kan ha hästborstar och hästutrustning och hänga den i sadelkammaren. Och den blir inte smutsig för att det fastnar inte smuts i den på samma sätt som tyg. Så jag har lite olika smått och gottiga grejer för att jag vill gärna uppmuntra alla att vara med och ställa frågor och delta. Så det, och vill du absolut inte ha något pris så får du skriva det också. Så väljer jag någon annan. Men det tror jag kanske är kul. Så att det var det jag inte skulle glömma att säga. Men nu tänkte jag... Får jag fråga, kommer det att vara en sån här utlottning varje dag utav både fredag, lördag och söndag? Jag kommer köra ihop den utlottningen. Blir det en utlottning för de som är med alla de här tre tillfällena. Fredag och lördag och söndag. Så att vill man vara med så kan man vänta tills imorgon om man vill vara med imorgon istället. Vi ska ju köra en live både ikväll och imorgon kväll. Och på söndag kväll. Så att det blir roligt. Jag tänkte, jag vill gärna börja med att presentera dig, Jossan. Jag har ju skrivit lite kort bara. Bootsutprovare och hästcoach. Och jag tänkte jag kanske ska börja med att berätta. Jossan är alltså bor uppe i Dalarna och jobbar både som hästcoach och bootsutprovare och med hovvård. Och eftersom det är flera grejer i en så är det lite svårt att förklara. Jag vet inte hur mycket du gör av de olika sakerna, men som jag har förstått det så håller du mest på med häst- och ryttarstöd och coachar både från marken och uppsuttna ekipage. Och jag har ju haft kontakt med Jossan i många år nu för att vi träffade, jag kommer inte ihåg när vi träffades först, men någon gång på mitten av 2000-talet sa du till mig, tror jag. Och då provade jag ut boots åt dig på din häst. Och redan då så 2012, var du... tror jag. Ja, så pass. Och då tänkte jag... redan då så var jag ju lite impad av att du var väldigt insatt i dina hästars hovar. För att du hade ju väldigt bra koll på hur de behövde verkas och hur balansen behövde se ut och så. Och du hade anlitat lite olika barfotaverkare och så. Så att... och då behövde du min hjälp med bootsutprovningen bara. Vad var det jag skulle säga? Jo, så att jag, just det, jag tappade min tråd lite, men nu kommer jag ihåg. Du behövde ju hjälp med boots då, och sen så var det, ja nu är det väl ett par år sedan när jag började ta in och sälja Evo, så ville du gärna bli bootsutprovare. Och jag har ju varit som... Alltså via HOV har ju ett nätverk av bootsutprovare och vi vill ju i första hand ha yrkesverksamma, fullt arbetande hovvårdare och hovslagare som har det här som sitt komplement. Men jag gjorde ett undantag för det eftersom du jobbade inte aktivt med hovvård just då. Eftersom du hade problem, du var sjukskriven eller om det var ryggen som inte tillät dig. Eftersom du hade så mycket kunskaper om hovar så tyckte jag att du skulle göra ett väldigt bra jobb med bootsutprovning. I vilket fall... Och dessutom flyttar du upp till Dalarna från Västergötland. Och i Dalarna så vet jag att det är ganska mycket glesare än vad det är i Västergötland. För att få hjälp där uppe. Så det jag tror att min uppfattning är det är svårt att få hjälp. Oavsett om du vill ha en hovslagare eller en hovvårdare eller en bootsutprovare. Så är det lite mera glesbygden. Där får man vara tacksam att någon kommer. Och jag var väldigt glad att du skulle flytta upp dit. Och hjälpa till då med, kunna hjälpa till med bootsutprovning. För det behövs ju i alla delar av landet. Och det är som sagt speciellt glest där uppe. Så då tänkte jag, men vad bra. Då får du gärna köra på det och bli återförsäljare. Så att det är min version. Och så vill jag gärna höra din. Jag skulle vilja börja med att bara höra dig berätta om din utbildning och bakgrund. Och varför du blev bootsutprovare. Ja, och om vi bara tar det här med bootsutprovning då, så var det att
Evo-botsen är väl den botsen som jag verkligen trodde på, eller tror på, i och med att du kan göra så otroligt mycket med den. Du kan värma den, den kommer ju så många olika delar. Och jag tycker ju om precision, jag tycker ju om detaljrikedom. Och det finns ju i den. Du kan ju justera den, du kan ju individanpassa den precis hur mycket, eller ja, hur mycket som helst. Då kanske man ljuger, men väldigt, väldigt mycket i alla fall. Och det var väl, om jag inte minns fel, så har du frågat mig innan om jag ville bli återförsäljare vid något tillfälle. I och med att jag har hållit på med hovar rätt många år och jag är lite nörd. Ja, det är lite du. Lite mer nördad. Hovnörd. Ja, men precis. Så. Men jag har ju liksom backat och känt, nej, men jag är inte riktigt redo så. Men nu när den här Evo-botsen kom, så kände jag att, nej, men det här, nu är jag, här platsar jag bra. I och med att man kan göra så mycket. Man värmer om och man formar och man modellerar och verkligen. Och individanpassar till just den hästen, beroende på om den har höga hovar, korta hovar, långa hovar, utflytande hovar och så vidare. Och allt eftersom hoven förändras, så kan man ju också värma om dem där. Så det tycker jag var jättebra. Och så det var väl därigenom jag kände, nej men ja, vi kör. Jag hoppar på. Och även om jag nu inte jobbar som hovvårdare och hovspecialist på det sättet som många andra gör, så är jag ju jättetacksam att jag får vara med i gruppen ändå och vara återförsäljare. För det är, alltså, hovarna är ju prio ett. Om en hov inte funkar, då hjälper det inte hur mycket man håller på med ekoterapi och massage, kiropraktik och så vidare. För det, allting hänger ihop. Mm. Så, men nu började du också verka lite hovare efter att du sa att du hade fått lite bättre ordning på ryggen. Så ja, inte helt stilla på den biten ändå. Nej, men precis. Och jag har bara faktiskt tagit åt mig de där hovarna som har behövt rehabilitering. Så, och det är ju inte, det kanske inte är alla, men alltså, ja, rätt så många är det väl så sätt. Men jag har tagit, eller jag har blivit vad heter det? När någon rekommenderar den. Refererad? Ja, men precis. Ja. Utav andra. Att, ja, men ta hjälp av henne. Hon kan hjälpa dig. Så därför så har jag några stycken. Som jag hjälper idag. Mm. Med hovrehab då. Och sen så tar ju det givetvis lång tid. Det är ju inte så att det går över en natt sådär. Men. Så jag är väldigt glad att jag kan göra det in. Liten skala. Största delen av din verksamhet är väl, ja, som jag sa förut, häststöd och ryttarstöd och coachning och så, va? Ja, men precis. Det är ju, om man säger, ja, titeln är ju häst- och ryttarcoach. Om man då benar ut det där, hur kan man vara coach till en häst? Ja, det handlar ju mest om problemlösning där. Att hitta vad är grundorsaken och hur kan man komma tillbaka till balans. Det låter ju väldigt stort. Det låter som ett väldigt brett begrepp att coacha. Att vara hästcoach. Liksom. Det känns som att det är ett paraply man kan dela in. Och att, ja, hovar kan komma som en del av det också. Eller? Ja, absolut. Absolut. Det ligger ju hand i hand. Mm. Men det, även om... Om man går in och hjälper till med problemlösning på sadelproblem eller lastningsproblem eller betselproblem eller whatever, så tittar jag ju automatiskt på hur ser hovarna ut.
Jag måste lägga in det att en av de anledningarna till att jag tyckte att det också det var roligt att just du skulle hålla på med bootsutprovning. Och även om du inte jobbar så mycket med hovvård och är hovslagare eller hovvårdare själv direkt, så är du väldigt duktig på att nätverka med liksom andra yrkesgrupper inom häst. Du är inte rädd för att ta kontakt med en hovslagare och prata med den om liksom att du... Det känns som att det är naturligt för dig att du ingår i teamet runt hästen och pratar med de andra. Och det är en jättefördel känner jag, för att det är tyvärr många som är lite introverta eller rädda eller försiktiga eller håller sig på sin kant. Och så är det hästägaren i så fall som får bolla vidare med de andra. Mm. Så att, det får du gärna berätta lite om hur du gör för att få det att gå ihop. Hur jag gör? Hur tänker du när du jobbar så? Krånglig fråga. Hur jobbar du egentligen? Ja, men jag vill ju ha en dialog. Jag vill ha en kommunikation med de som har med häst, med just hästen och ekipaget eller ryttaren också. Om vi till exempel, vi kan ta ett fall då. Det kanske är lättare så. Jag kommer ut till en ryttare och en häst och jag ser att ryttaren skulle behöva justering och balansering i sin kropp. Då har jag till exempel en fälldeklänsterapeut som är här uppe som jag anlitar. Och sen så ser jag att och då har jag en diskussion mellan henne och eleven. Att det här är vad jag ser. Och vad kan du göra åt det? Och så får de i sin tur bolla. Och sen så får vi tillsammans komma fram till vad för övningar kan jag bidra. Och vad för övningar kan hon bidra. Det här är bara ett exempel då. Och sen så lika om vi säger med hästen då, om vi kan ta till exempel hovar, i och med att vi pratar om hovar här, så ser jag att den här hästen skulle behöva ändra balansen, bland annat med att den behöver lite kortare tår och lite högre trakter till exempel, eller så kanske den behöver lite lägre trakter, inte vet jag, det kan vara vad som. För att jag ser att det här har satt sig i kroppen. Och om vi inte får ordning på detta så då spelar det ingen roll om ekvaterapeuten är ute och behandlar hästen. Men då frågar jag, är det okej att jag pratar med din hovslagare och säger vad jag ser? För jag tittar ju oftast på hästen i rörelse. Och det avslöjar rätt mycket om spänningar också där. Och så därigenom så blir det en dialog med hovslagaren. Och sen så kanske de säger, men jag har en ekoterapeut också eller en massör. Ja, men vad bra, då vill jag gärna prata med den. Så att man kan komplettera, diskutera ihop att man lägger verkning eller skoning i samband med behandling. För att det händer så mycket i hästens kropp när man behandlar. Om hovarna ser ut som de gjorde innan så kommer det sätta sig. Alltså om det är samma vinklar som det var innan så kommer det sätta sig mycket snabbare i att vara som det var innan. Då blir det ingen långvarig förändring. Så då vill jag gärna ha en kontakt där. Så att man kan samspela. Och visst kan ägaren göra allt det här. Men många ägare känner att det är jätteskönt att du tar i det här. För jag är ju bara, jag är ju intresserad av att rida och givetvis är jag intresserad av att min häst mår bra. Men jag fattar inte allting vad du snackar om riktigt. Mm. Så det är bättre att du kör. Det kan bli mycket misskommunikation om hästägaren ska vara den som för saker och ting vidare. Och den kanske inte har helt koll alltid vad man menar och så, vad man säger. Nej, men precis. Och det, så kan det absolut vara. Mm. Och sen som du säger att det är ett bra stöd och det kan vara en bra avlastning också. Om man tittar på eliten så är det är lite så de håller på. Att de har en spindel i nätet som
sticker ut här och där. Liksom, ja, men nu pratar jag med den för att den där ska, och så vidare. Hästen är ju den centrala delen och givetvis ryttaren också. Ja, jag ser ju också en annan. Ja, förlåt. Ja, ja, sen är det ju också så att om vi säger till exempel, jag kan ta till exempel en kund som kontaktade mig igår angående sin häst som jag håller på och hjälper till med en hovrehab. Den är bara 1,5 år gammal. Och har en spricka i hoven. Och där kände jag att hon kontaktade mig igår. Och hon med bild. Och man såg att sprickan hade travat något uppåt. Och då sa jag, men här behövs det fixeras. Och det kan vi inte riktigt göra på samma sätt. Barfota. Så har du någon hovslagare som du har haft innan. Ta kontakt med den. Om inte du har det. Så har jag en kontakt som vi kan kontakta. Och jag vill gärna ha en dialog med den här horslagaren. Och så den kan få min journal. Mm. Så den vet vad jag har gjort. Och inte kommer till hästen och funderar. Men vad i helvete har den där människan gjort? Mm. Så att den förstår hela processen. Bakom. Mm. Det där med journal är ju en viktig poäng faktiskt. För att jag tror det är krav på godkända hovslagare. Om man är godkänd av Jordbruksverket så tror jag att det är krav på journalföring. Det är det. Och det är ju inte ett krav om man jobbar med, om man inte är godkänd, om man är hovvårdare eller hovslagare och inte har det, så det är inget krav. Men det är väldigt, man bör ha det tycker jag. Det är ett väldigt bra verktyg att använda. Och det är även bra för hästen och hästägaren att man kan fråga och gå tillbaka och titta, och speciellt när det är flera olika yrkesmänniskor inblandade så är det ju faktiskt väldigt bra. Så det är ju ett tips till andra som jobbar och faktiskt ha det. Oavsett om man är godkänd eller inte som hovslagare. Nej men precis, jag tycker det är bra. Och det är som du säger, men framförallt så kan man ju spåra bakåt då. Mm. Hur var underlaget för den här perioden? Mm. Eller mellan den här perioden. Som vad som hade hänt här då, det var ju för att det var isigt och knöligt. Och då förstår jag ju med att hoven är ju en levande den är dynamisk. Ja, men precis. Mm. Och då så blir det ju hårdare påfrestning när det är böckligt och knöckligt. Mm. Det kommer vi inte ifrån. Mm. Ja, jag måste bara dubbelkolla med dig. För du sa ju att Evo Botsen var de som du var mest imponerad av och ville jobba med. Är det bara de du erbjuder eller har du fler i ditt sortiment som Botsutprovare? Det är Equifusion. Ja, du menar Equine Fusion. Equine. Jag vet, du säger jag ofta fel på den. Men jag förstår alltid ändå vad du menar, så det behövs inte. Men för de som lyssnar. Equine Fusion. Ja. Det har jag. Så de kan jag också prova ut. Sen så tycker jag väl mer om Evo Boots. Mm. Men det, jag tror att det har också med att jag har från ung ålder så gick jag verkstadsmekanisk utbildning. Och där är det grader, det handlar om precision, cirklar, vinklar och så vidare. Och att man ska konstruera, man ska bygga ihop. Det är hantverksgrejer helt enkelt. Mm. Och det är ju samma med hovslageri, det är också ett hantverksyrke. Och jag kan förstå varför man då väljer att jobba mer med vissa saker, vissa andra skor bättre än andra och så vidare. Mm. Vad man har för preferenser kan ju skilja sig då. Ja. Och det är väl det som jag tycker är så roligt också med hoveri. Att man kan ju, jag har ju haft nytta av utbildningen som jag har i hovtänket för. Jag ser det tredimensionellt. Mm. Och det är tack vare att jag har fått lära mig att se tredimensionellt. Mm. Jättebra bakgrund att ha. Jag tänkte vi skulle gå in lite det här på. Mm. Vi är ju lite på hovar och så. Och,
Jag tänkte att vi ska visa några exempel sen som du har skickat till mig på några hovjobb som du har gjort. Men först tänkte jag att jag skulle vilja fråga hur du tänker kring att sko av en häst och ha den barfota om den är skodd. Och hästägaren vill ha den barfota och de kontaktar dig och säger att kan du hjälpa mig i den här hovresan? Och hur brukar du hjälpa till och vad är dina råd kring att få det att fungera? Ja, men då brukar jag ju... Först och främst vill jag ju se hästen så att jag vet vad det handlar om. Det kanske är så att hästen inte är riktigt att det inte är lämpligt att skada den vid en viss period och då får man vänta. Men oftast så tycker jag att det är att jag kommer ut och så provar vi ut då. Alltså de får skav och så provar vi ut antingen beroende på hur hovarna ser ut då. Om de ser bra ut så då kan man lika gärna prova ut Evobots direkt. Att, i och med att man kan justera dem allt eftersom. I annat fall om det är en ren, alltså om det är katastrof eller katastrof, det var ett dumt ord faktiskt. Men om hoven har mindre bra form på sig och behöver mer skydd. Då är det equine fusion. Jajamän. Men sen så vill jag också att hästarna aktiveras på ett något annorlunda sätt. Hur menas du med det? Ja, att få in ett rörelsemönster genom koordinationsövningar. För att oftast när man skor av hästen så blir ju helt plötsligt så får ju hästen tillbaka sina sensoriska tentaklar brukar jag säga. De finns ju alltid där. Men när du har dem skod så blir ju de lite bortdomnade. Det är som du går med träskor. Du känner inte marken riktigt. Och så när du tar av träskorna och ska gå på asfalt eller på grus. Då är det ju rätt obekvämt. Och det kan ju vara så för hästen också. Och man får, om man tänker själv hur man är, att det som känns under fötterna, det går ju även upp i kroppen. Nu vaknar hovnörden i mig och vill poängtera en sak. Jag har lärt mig att det finns nerver i fingertopparna som är väldigt känsliga och känner av detaljer väldigt bra. Och hästen har sådana nerver i sin stråle också. Och när strålen då har markkontakt och är välutvecklad och mår bra, så ska de här nerverna fungera och kommunicera med hästen vad den har för underlag att jobba med. Om det är halkigt och stenigt och texturen och om det är fuktigt eller om det är torrt. Och den är väldigt bra på att plocka upp saker och ting om underlaget. Och som du sa så kan det störas om man sätter på hästen vissa typer av skor. Och jag tänker att järnskor som är tjocka lyfter upp strålen från marken. Så redan där har den tappat lite av sin sensoriska möjlighet liksom. Så där har du ju jättebra poäng att det ändrar sig på en gång från en stund till en annan stund om man plockar av hästens skorna. Och därför så upplever jag att det är viktigt att få hästen att jobba ergonomiskt. Och det handlar ju ofta om att hitta koordinationen genom kroppen igen. För en koordination genom kroppen med skor och en koordination genom kroppen utan skor, det kan skilja sig rätt så mycket i början. Och då blir det onödiga spänningar. Och därför så lägger jag gärna in koordinationsträning med olika övningar. Och sen som jag brukar säga också, att givetvis är det ju bra att utsätta eller rida på olika underlag. Men man ska ju aldrig, tycker jag, låta hästen ha ont eller känna obehag, för att det sätter spänningar i kroppen. Då bör man skydda dem med antingen mjuka boots eller hårda boots beroende. Och då är det ju bra, som vi pratade om innan du och jag, såna här sulor som man lägger in för att få ett marktryck, eller vad säger jag,
kanske inte heter marktryck, men du, att man stimulerar. Ja. Mm. Ja, precis. Och sen så, i vissa fall så faktiskt säger jag till ryttarna att de får faktiskt inte rida på kanske 2-3 veckor. De får ut och gå med hästen. För att hästen behöver komma in i sina egna rörelser, i sin egen balans, utan oss som en klump på ryggen. Även om vi har jättebra balans och koordination och följsamhet, så är vi i alla fall en klump på ryggen. Det kommer vi aldrig ifrån. Ja. Jag brukar faktiskt, det är rätt ofta jag säger att de första veckorna promenera med hästen. Så att den får känna in allt det här själv. Mm. För det är som du säger, de har ju väldigt mycket tentaklar som vi har i våra fingertoppar. Och de blir helt plötsligt blir de blottade och ska funka bara. Vad säger hästägaren? Blir de, är de okej med att liksom offra lite av sin ridning de närmsta veckorna? Eller blir det motstånd? Eller hur känner du att det brukar bli för reaktioner? Hittills så har det faktiskt bara varit positivt. För jag är ju väldigt tydlig med att berätta det innan. Hur vi kommer lägga upp det. Så de har ju aldrig hunnit ta av skorna innan de vet vad de har att vänta sig. Men sen säger jag ju också att ibland så går det ju väldigt snabbt. Hästarna anpassar sig väldigt snabbt och de kanske inte är berörda för att de är inte så känsliga. Alltså tentaklarna är ju, det är som vi människor, vissa är väldigt värmekänsliga. Ja. Och vissa bryr sig inte så mycket. Ja, så precis. Det är jätteolika. Ja. Och sen är det ju beroende på, som du säger, är strålarna välutvecklade eller är de underutvecklade? Vi fick ju in en liten fråga här, en som har skrivit i chatten. Strålvård är jag särskilt intresserad av. Finns det några tips där från dig? Vad ska man göra för att ta hand om strålen på hästen? Det som jag brukar råda, det är ju faktiskt att skrubba med nagelborste och såpa varje dag. Helst 2 gånger om dagen. Riktigt ambitiöst måste jag säga, men det är bra. Då är det svårt att misslyckas om man är så noga. Och de som gör det 2 gånger om dagen, där går det mycket snabbare. Ja. Faktiskt. De som gör det 1 gång om dagen eller varannan dag, det tar längre tid. Jag kan ju också dela med mig av också tips. Ja. Foder är mer viktigt för strålen än vad man faktiskt kan tro. Och därför så tänker jag så här. Det vanliga är att folk överfokuserar på yttre behandling. Och underfokuserar på inre behandling. Om man säger vad hästen har för immunförsvar till exempel. Och vad den har för mineralbalans i kroppen. Och sådana saker. Och även miljö, alltså underlag. Det tycker jag det underfokuseras på lite. Man vill gärna ha liksom quick fix. Vilket piller ska jag köpa eller vilken kräm ska jag köpa? Och jag säljer ju sånt i min butik via Hov. Liksom. Vi har ju stapelvaror från Red Horse Products som är jättebra. Säger ingenting negativt om dem. De är superbra. De är ogiftiga samtidigt som de är superbra mot röta. Hovstuff, Artmud och sådana preparat, field paste, hovlera. Ja. Så det tål att säga så att det är jättebra att understödja med det. Men det räcker inte om man samtidigt har liksom en dålig miljö i hagen eller inte ett bra foder om hästen får mögligt eller dåligt ensilage och blir väldigt sur och läcker brunt vatten från rumpan. Då är det mer saker med hästen som man måste ta åtgärder för. Och det påverkar, allting påverkar ju allt, så att strålen är ju en del av resten av hästen och det hänger ihop väldigt mycket med immunförsvar tycker jag. Så en häst som mår bra har oftast bra strål och bra hovar skulle jag säga om man sköter om dem på ett bra sätt. Ja. Jag håller 100% med där. Det, just det där med foder, det går jag ju också igenom med ägarna, med hästägarna. Vad äter hästen? Och man kan ju väldigt snabbt se också efter en metakamkur vad som händer i strukturen. Vi har fler frågor. Vi kan läsa vad det är roligt. Annika Bäckström frågar. Jag vill gärna höra vilken bot ni rekommenderar för en bakhov eller för bakhov som vrider sig.
Hästen vrider alltså ena bakhoven ordentligt när han går. Skotbots funkade hyfsat länge, men nu vrider den sig i 90 grader fast den är svår att få på. Köpte då Evo som satt på tvären efter typ 3 steg trots att jag behövde hovkratsen för att lyckas få den på hoven. Vill du börja? Så kan jag Ja, men ja, då skulle jag nog säga att förmodligen så är den inte tillräckligt bra värmd, alltså formpassad på hästen. Alltså, Evo-skorna. Ja, Evo-skorna. Även om den var svår att få på, så kan det vara att det finns fickor där det inte eller luftrum där det inte ska finnas luftrum. Och ibland så behöver man göra en öppen tå för att låsa mekaniken på skon. Mm. Ja, det var i princip vad jag skulle säga också. Jag har ju själv en sån här twister. De kallar vi för, det är vad vi kallar hästar som vrider sina hovar. Och det kan ju bero på 1000 olika andra saker som man kanske kan påverka eller inte kan påverka. Som har med rörelsestörningar att göra. Men en del hästar vrider lite mer eller mindre på sina bakhovar. Och jag har en gammal pensionär som går lite knackigt. Och hon vrider sin högra bak något så extremt. Första gången jag testade skotbots på henne så kom vi 50 meter från stallet och sen satt de nästan bak och fram. Så jag bara nej. Nej. Och det var anledningen till att jag inte började sälja skotbots på en gång när de kom. För jag blev så himla less när jag bara tänkte nej. Men hur ska jag kunna sälja någonting som inte ens jag kan ha på min egen häst utan att det sitter bak och fram på 3 sekunder. Så att jag var lite snabb och dumma dem tyvärr. Men nu är ju inte de så på alla hästar. Min häst är ju speciell. Men vissa boots har funkat bättre och vissa boots har funkat sämre. Och jag kan nämna då också att Evo boots har imponerat på mig något enormt. Just för att om man värmemodifierar dem och dessutom skär upp ett litet hål i tån. Ett dorsalt fönster kallar vi det. Så att hästens hov kan sticka fram lite granna. Då får man effekten som sidokapper nästan. Det håller fast hoven lite på sidorna. Samtidigt som värmemodifieringen gör, om man lyckas göra den bra, så sitter den helt tajt mot hovväggen utan luftfickor. Och den behöver inte vara nödvändigtvis svår att få på hoven med hovkrats då. Det är bara att det är viktigt att det inte finns luftfickor i den, och då måste man nästan varmbotsa, som vi kallar det. Och har hästen väldigt runda hovar och det inte går att få tån att sticka ut lite i det här fönstret, och den har liksom väldigt, väldigt runda hovar och den vrider sig mycket, då är det inte alls säkert att det går heller. Och då är det nästan så att man har slut på lösningar för den hästen om man inte vill spika eller limma fast någonting. För kan man inte få ett par varmbotsade Evo och sitta som är perfekt utprovade, så är det svårt att få något att sitta, skulle jag säga. För de är bland de bästa till just det här problemet. Hittills i alla fall, vad jag tycker. Och så tänker jag också ett tips. Kolla upp hästens kropp. Och kolla om det går att lösa på något annat sätt att hästen inte vrider sig så mycket. För det kan ju sitta någonstans i kroppen som faktiskt går att lösa genom att träna hästen eller behandla hästen på något vis. Och det kan faktiskt vara, det kan faktiskt vara så att det är en liten skillnad på trakt- och tåvinkel. Alltså om man tittar underifrån då. Det har jag varit med om att man har kunnat lösa. Men det gäller ju att ha ett sånt här freaköga då. Jag märkte också det att om jag justerar den här hoven lite grann genom att, alltså, om man tittar på trakterna, om de är pyttelite ojämna i höjd, om den högra trakten är lite högre än den vänstra, och vad heter det när det dippar så här, det finns ett ord för det. Tilt. Om det tiltar lite granna. Det kan räcka med någon millimeter. Ta 2 tag med raspen, jämna till det. Så kanske inte hästen vrider så mycket heller längre. För en del hästar gör det om de är lite tiltade och inte helt balans i hoven. Så det kan vara bra att ha lite nördiga ögon och kika lite extra på det och testa. Sen är det inte alls så lätt. Många hästar har ju liksom kroniska problem. Min häst har ju ett kroniskt problem som gör att hon rör sig så. Hon har artros och så vidare. Men då är det förståeligt. Ja. Vill du ha en till fråga? Det har vi. Therese Strömbergsson undrar om du har erfarenhet av travhästar som ska skos av. Hon tänker på travare som tränas och tävlas för trav.
Ja, inte så mycket, men hur vill du utveckla den där frågan? Är det belastningsmässigt eller är det prestationsmässigt? Det förtäljer inte inlägget. Vi får be henne att utveckla lite. Ja, Så får vi men se. läs frågan igen. Har du, Josefin, erfarenhet av travhästar som skos av? Travare som tränas och tävlas alltså. Där får jag nog säga nej rakt på så om de tränas, ja, tävlas, nej. Jag har ingen erfarenhet av travhästar ska jag säga på en gång, Så, förutom det jag hör från andra. men ofta så behöver man rehabba dem för de är rätt så. Alltså i och med att de springer rakt fram så, och i många fall så har man inte tänkt på när man har verkat och skott om att alltså nu kanske jag generaliserar. Tänk på det att det är verkligen inte min mening att döma något eller någon. Ja. Verkligen inte, så tänk på det, att jag är jättenoga med det. Men ofta så tänker man inte riktigt på detalj. Man går inte riktigt ner på detaljnivå när man skor och verkar, travar på samma sätt. För att det ska gå framåt. Och där har jag märkt att många behöver man justera rätt mycket. Så det blir en rehabperiod innan man kan få en bättre fungerande travhäst. Om vi säger så då. Utan att hugga någon vid knäna. Och så är det ju givetvis inom alla discipliner. Men det är många upplever jag som. Ja, den var svår. Kan inte den här snälla människan utveckla sin, om det är sin fråga där så kanske jag kan svara lite bättre. Vi kan gå tillbaka till det lite senare, så kan Ja. vi kan Men byta ämne lite vad kort. har du? Ja. Ja, men vad har du för erfarenhet, Anna? Alltså om. När det gäller trav. Ja, men du sa att du hade om vad andra hade påtalat. Nej, alltså min travvärlden håller liksom på för sig själv, och jag rent generellt kan jag säga att jag är imponerad av travvärlden väldigt mycket, för att de är öppensinnade, provar saker utan fördomar och utan liksom knussel. Och funkar det så funkar det, och funkar det så funkar det inte. Det är väldigt pragmatiska människor, så jag gillar att prata med travmänniskor, för att det liksom sitter inte fast någonstans. Och Nej. de är ju väldigt bra på att ha hästarna barfota, för att tydligen så vinner de mer när de springer barfota, och det hade varit bra för dem om de kunde tränas barfota utan att slitas ner för mycket. Så att där jag kan säga att om man är intresserad av att hålla på med trav, så ska man väl titta på till exempel Hoof Armor, en produkt som stärker sulhorn och vägghorn och gör den mer tålig för nötning, för att de nöter ju sina hovar väldigt hårt. Det kan behövas lite extra skydd, och den gör ju så att hoven blir lite starkare. Det blir som en extra hinna som liksom inkorporeras med hästens sula på något vis. Det är någon kemprodukt. Jag har testat den lite granna. Den gör inte hästen, om den är ömfotad så hjälper den ju inte. Den kanske blir marginellt mindre ömfotad om man använder det upprepade gånger, men framför allt så har den att göra med att hästen tål mer nötning, tornet blir starkare. Så den är populär inom travet, vet jag, för att kunna hålla sina hästar barfota och tåla mer träning och tävling barfota. Så det är ju ett bra tips. Och även om man inte håller på med trav, men man har samma problem, att hästen sliter sina hovar väldigt mycket och har känslig sprutthorn, så kan den här produkten vara bra. Och då får man ge den lite tid. Nu säljer inte jag den här, men det vet jag många andra som säljer den. De brukar säga att man får ge den för 3-4 upprepningar innan den har liksom börjat hjälpa hoven på riktigt.
man kan inte kasta det liksom efter en gång om man inte märker resultat, utan som sagt, man får lite tålamod med det. Så det är väl mitt tips när det kommer till trav och deras specifika behov. Och sen, sen vet jag att de är duktiga på, som sagt, experimentera rätt bra med det mesta. Racer shoes och allt möjligt som har varit populärt i travet. Ja, nej, men jag håller med dig där, att travfolk är öppna och vill framåt, och det gillar jag också, absolut. Det roliga när man pratar med travfolk är att de är inte ett dugg imponerade av att det finns barfotahästar. De är så, nej, men det har vi hållit på med länge. Det är bara att resten av ridsport Sverige har inte fattat något nu. Helt plötsligt så här, va? Kan en häst tävla och vara barfota? Nej, men gud! Och travhästmänniskorna är bara, det är ju yesterday's news liksom. Ja. Det visste ju när jag var ung så jobbade jag på Rommetravet här uppe i Borlänge hos en gubbe. Och han var bland de första, och det här är mitten på 80-talet. Han var bland de första med att gå av här i Dalarna då. Så det var roligt. Så. Ja, vad roligt att ni ställer frågor. Fortsätt gärna. Ja. Så svarar vi på det vi hinner och kan. Sen tänkte jag att innan jag går vidare så har jag en till fråga här. Malin frågar, kommer det vara någon praktisk bootskurs gärna norrut? Och där får jag be om ursäkt att det dröjer, för att jag väntar fortfarande på ett datum, att Albert på Evo Horse ska ge oss ett datum när han kommer tillbaka till Sverige. Och vi har inte fått det än, så att jag väntar lite med att annonsera ut när vi ska ha den praktiska kursen. Sen hoppas jag självklart kunna ordna mer praktiska kurser, och gärna norrut. Ja, jag har det i åtanke, men vi har inte spikat någonting. Det är så här att jag driver företaget ganska ensam, förutom att jag får hjälp av min bästa kollega Iva som hjälper till med kundtjänst. Men ibland behöver jag klona mig, känner jag, för jag hinner inte med allt jag vill göra. Jag skulle vilja hålla med kurser också, men jag driver en webbshop och ett lager och försöker att hinna med lite kundhästar, och det är mycket. Så att håll till godo. Däremot så har jag lagt ut nu precis nya kurser online, så att jag kan göra reklam för dem nu, för att det är ganska kort varsel på de här kurserna, och jag vet att det är många som har väntat på mina online-kurser, för jag har flera som vill bli bootsutprovare, som vill bli återförsäljare, och det är jättemånga som vill lära sig för skojs skull också hur man hittar i bootsdjungeln. Hur vet man skillnaden mellan olika typer av boots? Hur vet man vad man ska välja till sin egen häst? Så att jag har en online-kurs som är väldigt populär, som heter grundkurs i hovboots, som man lär sig att hitta i bootsdjungeln. Och den kör jag på onsdag, nu på onsdag, 1 mars klockan 18. Så kan man gå och anmäla sig på viahov.se, kan man anmäla sig till den under kurser och tjänster i menyn. Sen finns det, jag har bokat upp flera webbinarier. Jag har även en för yrkesfolk, för de som jobbar, som vill lära sig mer praktiska tips om hur bootsutprovning funkar och hur man gör med provboots och hur man hjälper sina kunder, hur man utökar sin service. Och den kör jag veckan efter. Och veckan därpå så är det en onlinekurs om evoboots specifikt, hur man provar ut den och justerar den och hur man varmbootsar och så vidare. Så att jag tänker att jag kan inte kanske åka överallt hela tiden, men jag kan vara tillgänglig mer online, så att jag satsar på onlinekurser mer och mer nu. Så det här är de tillfällena som vi har nu, och sen kommer det släppas fler kurser lite längre fram också. Så passa på att anmäla er nu om ni är intresserade, och gå in på hemsidan www.viahov.se, så kan man hitta dem där. Vi har ju pratat lite grann, Anna, om att du ska försöka komma upp till Dalarna. Det vill jag också. Ja. Och hålla kurs här. Så. Ja, ja. Praktiska kurser är absolut det roligaste. Och då får man också träffas på riktigt. Och man kan lära sig mycket mer när det är liksom in real life, om man säger så. Så lite mera, jag skulle vilja ha lite mera evobots kurs. För att de behöver man fördjupa sig på för att kunna bli bra på varmbootsa. Så att för återförsäljarna som jobbar med det här, så har vi till och med nu erbjudit som vi kallar för slaktboots. Att man får köpa speciellt
Speciellt reducerat pris får man köpa Evo Boots bara för att öva på att göra de här bootsmodifieringarna så att man lär sig hur man gör dem mindre, hur man gör dem större, hur man ändrar vinkel och allt vad man nu kan hitta på med dem så att man inte behöver ta liksom, nya skor och förstöra. Så sånt ska vi ha mer kurser i framöver. Jag tänkte, ska vi visa lite bilder på något kundexempel här på lite hovar? Ja, det kan vi göra, absolut. Kan du berätta lite om den här vita hästen till att börja med? Vad är det för en häst och vad var den för problematik och varför kom du dit från början? Ja, det är en äldre häst. Mm. Och kan den vara 19? Ja, ish. Okay. Jag tror att det är så. Ägaren har haft den i 2,5 år och denna hästen har gått skodd hela sitt liv. Mm. Och varför jag kom dit, det var för att den vanliga hovslagaren som brukar verka och slå på skor kunde inte fortsätta att slå på några skor för det fanns ingenting att slå i. Hoven hade blivit utdragen och platt så att det fanns liksom ingenting att sko i längre. Väggarna var jättetunna. Mm. Så hon hade sagt till ägaren då, alltså hovslagarna hade sagt till ägaren att du behöver ta kontakt med någon som håller på med hovboots och någon som håller på med barfotaverkning för jag kan inte göra någonting just kände hon till dig då specifikt och rekommenderade ut dig eller sa hon bara generellt sett så behöver du en om jag har fått rätt information så fick jag så hade hon blivit rekommenderad mig alltså hovslagaren hade rekommenderat mig Sa du vad det var för ras? Jag hörde inte det. Jaha, nej, det är ett halvblod. Halvblod. Mm. Bara nyfiken. Okej, okay. Jag har tagit fram bilden här. Man ser hästen ser lite ledsen ut på stallgången. Hon var väldigt missnöjd när jag kom. Och jag hade med mig, om ni ser så har hästen på sig ett magnettäcke och så har den skydd. Och det är magnetskydd. Och jag tog med detta för att i många fall när jag hade ju fått en bild hemskickad till mig innan jag kom ut. Och i många fall när en häst har sådana problem som den här hästen hade i hovarna så sitter det väldigt mycket i kroppen också. Så jag kände att jag tar med mig magnettäcket och magnetskydden. Och så får den ha det under tiden vi håller på och verkar. Mm. Men hon var ju rätt så missnöjd överlag under tiden ändå. Men och det kan man ju se här. Hon tänker ju bakåt och hon står ju som en prutta skit, stackaren. Ska vi se om vi tittar på hovarna här också då. Mm. Här har vi en hov. Vad det här var... Vet att jag ser inte... Jag ser bara hovsnack med Anna via hov. Så jag vet inte varför Jag ska ta bort den om en liten stund här. Jag ska kolla om jag kan hitta. Ser man lite mer. Mm. Ja, men precis. Ja. Mm. Så såg hoven ut, eller hovarna. Jag tog inte bild på alla hovar eftersom jag tog ju bild på hur hästen stod. Och då kan man ju zooma in på vardera hov. Men om man ser här så är ju... tån framåtstucken eller har ju stickt iväg framåt och så har den ju den här trakten, den var ju obefintlig. Och jag förstår att det var jobbigt att stå på den här foten. Och så här såg den ut under också. Ser man ju att det är ganska inte så balans och strålen ser ganska ledsen ut också. Ja, och det fanns ju inga bra hälar. Den hade ju ingen bra stödyta i trakterna. Nej. Man,
Tån ser väldigt lång ut också och stuckit iväg framåt och trakten och understucken. Så att jag förstår att så, det blev svårt att få skon att sitta där på den. Ja, ja. Och man, vi mätte ju hovarna och de var ju mycket längre än vad de var breda. De var 11,5 bred och 14 lång om jag minns rätt. Det är inte proportionerligt för en sund hov kan jag tillägga. Det brukar ju vara att de är lite längre än vad de är breda normalt sett. Men inte så mycket längre. Då har man liksom någonting som inte är så balanserat oftast. Om man har en häst. Har man en åsna eller en mula så är det annorlunda. Men hästar brukar inte se ut så om de har bra hovar. Så här såg den ut lite senare. Det här efter första verkningen eller några gånger senare? Nej, det här är 2 timmar efter första verkningen. Okej. Så genast här lite kan, bättre man, ut. Och här ja, är hovarna verkade någon gång. Ja, en gång. Ja, det är samma dag. Det är samma dag, okej. Okay. Man ser ju fortfarande att tån har en liten kjol och tån är lite utfluten här fram. Att det är en ny vinkel här uppe i kronranden kan man se. Men man kan ju inte göra allt på en verkning. Så det den foten som har den här lite anknäbben, det var ju den foten som var värst. Och där kände jag att man kan inte göra allting på en gång. Man får ta det processa. Alltså, här är lite taget. Här är det också efter första verkningen eller är det efter ett par verkningar kanske? Det här är tredje verkningen. Alltså, jag var ju där vid den 24 november, eller vad säger oktober. Ja. Och sen så kom jag dit 2 veckor senare. Och det här är 2 veckor ytterligare senare, alltså 4 veckor då. Ja, den har ju problem med bäranden, ser man ju att det är typ hålväggar och den är inte det var hålväggen är inte så stark, ser det ut som. Nej. Och strålen mår ju fortfarande inte bra, men det kan man ju inte verka rätt. Det måste hästen typ träna sin hov så att strålen breddar sig. Det tar tid att bredda strålen och få den att växa. Men man ser ju i alla fall att strålen har blivit vitaliserad redan på den här korta perioden. För om man tittar på den här hoven och så jämför man med den första så ser man att strålen ser liksom lite mer död ut. Den ser inte ut som att den har så mycket cirkulation. Men här är den lite mera, jag kallar det för vitaliserad, att den har liksom börjat aktiveras lite mera. Så det ut som. Ja, och sen om du tittar på trakterna så ser du att på den där så börjar det faktiskt finnas någonting att stå på. Precis, i alla fall läka ihop sig lite. Ja, och lika sulan börjar skåla sig lite lätt. Den, jämfört med, om du går tillbaka till första där. Och detta är inte så lång tid emellan. Alltså jag tror att 4 veckor. 4 veckor. Man kan inte förvänta sig några mirakel på bara 4 veckor. Och Nej. Här är lite längre fram tror jag. Här, mellan den här bilden och den här bilden så vet jag inte hur lång tid det har gått. Men man kan se utvecklingen. Det är några veckor emellan där också. Mellan den. Och den, Nu är de inte tagna i exakt samma vinkel, men man kan se att hovarna ser ut att ha rätat upp sig lite mera på den här senare bilden. Och här också. Så att jag tror totalt 3 månader mellan första besöket och den här sista bilden, va? Jag tror det är 2 månader efter, den som du har nu. Och där hade hästen också ätit metakam. Och då kan man ju, om du ser på strålen så har ju den blivit sämre. Nu vart det tokigt. Nu var vi inne på en annan häst. Nej, här är vi fortfarande på hoven, Så. Men det är work in progress kan man i alla fall. Ja, man kan ju säga jättemycket om den här bilden. Det är ju mycket man kan tycka och tänka, ja, men varför har du inte gjort si och varför har du inte gjort så? Men jag tänker utifrån hur jag brukar tänka så här, att det viktigaste att hästen är nöjd och att det är bekvämt att gå. Sen får det faktiskt ta längre tid. Istället för att man ska få en perfekt hov på en gång.
Ja, när hovslagaren ger upp och inte kan sko hästen längre, då får ju hästägaren stå sitt kast och så får man anpassa sig till den tiden som hästen behöver för att få ordning på sin hov, tycker jag. Mm. Ja. Ja. Vad säger hästägaren om processen då? Är det liksom den personen okej med liksom, alla omställningar och så? Ja, men det är hon. Hon hade ju faktiskt inget val. Nej. Riktigt så. Använder de bots eller går hästen bra utan något skydd? Hästen gick första 1,5 månaden utan bots. Och då fick hon gå på lite olika underlag. Ja. Och sen så första månaden, eftersom hovarna var så illa, tycker jag då i alla fall. Andra kanske tycker att, men det var inte så farligt. Men i alla fall, i och med att hon hade ont i kroppen också, så sa att då får hon ut och promenera med hästen första månaden. Och det gjorde ju Susan. Och sen så har ju hästen blivit även behandlad 2 omgångar utav ekvoterapeut. Och ekvoterapeuten har ju tyckte att hästen har varit mycket mjukare och finare, både i muskulärt och rörelsemässigt. Vad bra, vilken bra feedback eller liksom bekräftelse. Ja, det är jättetrevligt och jätteroligt. Men det roligaste är ju att när jag har kommit till den här hästen, så har ju hon varit glad. Hon var ju glad efter första mötet. Och verkligen, ja men hej, kommer du igen? Och sen så har det ju givetvis varit vissa resor efter, ja, hästen har skadat sig i hagen och så vidare. Så hon har varit tvungen att äta ett metakam. Och då backar man ju tillbaka lite grann, som vi pratar om, det vi puttar i hästen. Vad händer då? Det visar ju sig väldigt, väldigt ofta i hovarna. Vad vi har puttat i dem. Men hon har ju fått byta foder också. Jaha, vad har hon gjort då med foderförändringarna? Ja, hon har fått byta mineraler. Och sen så fick hon börja med ge prebiotika. För att balansera upp mag- och tarmbalansen. Och sen så fick hon byta ut sitt kraftfoder. Till ett kraftfoder som... I och med att en äldre häst så vill hon ha lite mer protein, och det behövdes också på grund av höet. Och då hittar vi ett preparat som inte har så mycket stärkelse. Så det var väl de bitarna. Och sen att höja högivan mer så att det blir fler 1 timmar. Hur ser planen ut fortsatt för den här hästen nu då? Planen är att vi har ett avbrott för tillfället. För här uppe i Dalarna, ser du, så har vi isgata. Aj, aj, aj. Ren isgata. Så hästen behöver ha skydd på sig dygnet runt. Och då tyckte vi, nej men du får slå på vanliga järnskor. En period. Med brodd. Med brodd. 4 brodd varje doja. För hästen gick omkull här för 2 veckor sedan. Hagarna kan ju bli blankis i vissa delar av landet så här år. Ja. Så det är jättesvårt att hantera. Ja, precis. Och sen också, eftersom hästen har gått hela sitt liv med skor. Och det var första vintern avskodd. Så var det ju inte lätt för henne. Hon hade inte riktigt... koll på hur hon skulle hantera underlaget. Nej. Hon hade varit avskodd för kort tid för att de sensoriska barometrarna skulle funka optimalt. Som vi pratade om, det här med strålarna då är också en barometer. Och eftersom strålarna ser ut som de gör, så då är det är klart att det funkar inte optimalt. Nej. Och då behöver man liksom frångå planen för att sen komma tillbaka till planen. Så jag kontaktade ju en, eller vi rättare sagt, inte bara jag, ägaren och jag kontaktade en hovslagare
Och han fick ju min journal och tittade på den och så har de slått på skor. Och han har ju varit väldigt noga med att säga det att när det är barmark igen, då skor jag av och så får du fortsätta med rehaben. Ja, just det. För rehaben är inte klar på långa vägar. Vad bra. Att ni, liksom, det är ett bra givande samarbete. Det är inte bara, det är ingen konkurrens, ingen känsla av nej. Att jag ska ta din kund nu och sen ska nej, jag behålla nej. Den. Liksom, utan ja. Nej, men precis. Samarbetar istället. Samarbete och det är en, jag får lov att säga att det är en fantastisk människa på det sättet att han var liksom väldigt ödmjuk med att säga det att ja, men, det här, jag vill helst att du fortsätter med det här. Mm. Jag sa, men snälla, vi kan inte göra det för hästens skull. Det är viktigast att hästen mår bra. Mm. Sen vem som gör vad just nu spelar mindre roll. Mm. Just det. Det är det som är bra med samarbeten. Att man har liksom sina olika specialistkunskaper att bidra med. Liksom. En del är bra på det ena, en del är bra på det andra. Och ja. Det är inte alltid man behöver allting samtidigt. Man kanske nej. Behöver någonting mer ena stunden. Ja, och det var lika jag faktiskt frågade honom vid ett tillfälle när vi träffades på det här stallet om råd. Hur tänker du här? Mm. Och vad skulle du göra? Och det tycker jag är underbart att man kan göra det. Vad sa du nu? Du får förklara vad du menar. Jag hängde inte med. Nej, att du var ett jag, hade, jag, hade, jag var i det här stallet med den här hästen. Mm. Och jag hade, det var en detalj som jag var lite osäker på hur jag ska tänka. Ja. På hur jag ska göra justeringen. Jag hade en tanke men jag var lite osäker. Är det här, ska jag verkligen göra det här? Ja. Och då var han där och då frågade jag honom. Ja. Hur skulle du göra? Mm. Och då berättade han hur han skulle göra. Mm. Och så tänkte jag igen. Ja, jo, men det där. Mm. Ja, men jag kör. Mm. Och det är fantastiskt bra för att det finns, som vi pratade om innan, det finns inte bara en som har alla svaren. Nej, precis. Det finns så många olika sätt att göra saker på. Mm. Och som han var väldigt tydlig med att säga, ja men nu är det ju så att jag verkar ute efter att sätta på en sko. Mm. Och du verkar efter att hästen ska gå utan sko. Så det, så här behöver man hitta någonting mitt emellan. Mm. Jag har en fråga här från en som har kommenterat. Linnea Selander frågar, vad är era bästa tips för hovar som växer dåligt eller långsamt så här års? Du kan ju börja och ge dina bästa tips på att öka tillväxten på hovarna. Ja, brukar hästen växer den annars fort på sommaren? För om det skulle vara att den växer fortare på sommaren och väldigt lite på vintern så skulle jag säga att tillför probiotika bland annat. Mm. Och stabilisera upp tarm och flor, alltså den biten och immunförsvaret. Och sen så var hästen avskod? Det står inte. Det är bara tips. Nej. De vill bara tips. Mm. Ja. Jag skulle säga att det är ganska normalt att hästarna växer lite långsammare på vintern och fortare på sommaren. Men varför det är normalt, det är jag inte helt hundra på vad det beror på. För en möjlig orsak eller anledning kan ju vara att sommartid så får hästen mer lättillgänglig näring från gräs. Alltså det är mer vitaminer och den får mer näringstillförsel generellt sett. Och därför växer hovarna fortare av det. Eller om det är värmen, jag vet inte. Men om det handlar om näring så kan jag säga att det stämmer. Att om hästen får bra näring, rätt näring och mineralbalans, då växer hovarna. Så att det är ett generaltips från mig. Det är att se till att du har ordentligt med mineraler i hästens foder. Och jag kan nämna ett exempel. För exempel, allt det roliga. Min egen häst var inackorderad en period på en lösdrift. Och på den lösdriften så var det väldigt mycket gräs eller lerjordar, gräsmarker på lerjordar. Och jag vet inte om det var därför, men hon fick hålväggar.
Och det hade hon aldrig haft förut problem med. Och envisa hålväggar också. Som liksom de, jag verkade ju bort det angripna, men det kändes som att det åt sig in i hoven snabbare än vad jag var bekväm med. Och kunde inte riktigt hålla ordning på det. Så jag satte ju in allt som jag hade. Och det var ju att behandla såklart med hovstaff som är skitbra. Och det har jag gjort en video också på via Hovs YouTube-kanal. Om man vill se när jag behandlar min häst mot strålröta var det då. Och det var samma period jag gjorde detta. Så min häst hade det problem med strålröta och hålväggar den perioden. Och jag ville ju liksom kunna verka bort detta, men då behövde ju hovarna växa lite fortare. Och jag tänkte tillskott för mineraler kanske behövs. Hon kanske inte får i sig tillräckligt i mitt mineraltillskott som jag hade då. Det var ett sånt allround mineraltillskott som jag gav henne. Och då köpte jag ett som bara innehöll koppar, zink och biotin. Och då formligen började hovarna spruta ut nytt material. Så jag kunde ju verka bort de här hålväggarna på ett par verkningsintervaller. Jag tror 2 verkningar eller någonting. Så var det ur världen och hon mådde jättebra. Så jag blev väldigt fascinerad av vilken skillnad det gör bara med tillskott. Och förmodligen så hade hon lite dåligt med koppar och zink där hon stod. Det kanske var dåligt mineralbalans i gräset som hästarna gick och åt. Och det kanske sabbade lite balansen och upptaget från mineralerna jag redan gav. Jag vet inte. Men det är bra. Och probiotika som du sa är ju inte ett mineral. Men om hästen inte har 100% bra tarmflora så kommer det rubba näringsupptaget. Och då spelar det ingen roll hur bra mineraler du köper. För om de går rakt igenom hästens kropp och inte tas upp ordentligt för att hästen har dålig tarmflora. Nej, då måste den ha probiotika. Så att om man har minsta tvekan kring hur hästen har det i sin magetarm så ska man ge den probiotika. Det är super för hovarna, nödvändigt. Så det är väl mitt tips då, kan jag säga. Ja. Sen kan jag tillägga det här med mineralvitamintillskott. Många utav mineralvitamintillskott är inte kompletta. Och det tänker inte hästfolk på. Nej. Att, ja, men vi kör, det kom ut en reklam. Eller, ja, men de använder det preparatet eller det preparatet. Man tittar inte på vilka vitaminer och mineraler är det. Är det fullständigt? Är det komplett? Eller behöver man tillsätta någonting? För många mineral- och vitamintillskott är gjorda för att du ska också ge kraftfoder. Aha, just det. Och i det finns annat. Mycket annat också då. Och det är baserat på vad hästägarna traditionellt brukar ge sin hästar förutom hö. Och liksom att man ger kraft också. Ja, det är så jag har upplevt när jag har tittat på innehållsförteckningarna. Att de utgår från att hästägarna ger sina hästar kraftfoder. Mm. Något annat förutom bara hö då. Det är väldigt, och det finns ju en uppsjö kraftfoder. Men i varje kraftfoder så finns det ju oftast vitaminer och mineraler där också. Ja. Och därför har de dragit ner mängden på det i mineral- och vitamintillskottet så att det inte blir en att man ger dem för mycket. Mm, just det. Men om man bara ger hö eller väldigt lite kraftfoder, och vad jag menar med lite kraftfoder, det är kanske bara några deciliter. Det kompenserar inte lacket emellan 2 kilo. Som ett eller 2 kilo som oftast kraftfoder givorna är uträknade på. Eller till hästarna då. För att det ska bli komplett. Då kan vi hoppa till nästa fråga. Ja. Då kommer vi in på ämnet boots. En person undrar. Vera Johansson frågar, vad är det som brukar avgöra om hästen föredrar en mjuk eller hård bot i början om den är obekväm? Vad skulle du säga, Jossan?
Om hästen är obekväm, ja. Hår, det har lite grann med underlag att göra också. Mm. Om vi... Och om man vet av att man går mycket på grusvägar med stora stenar och så. Nu börjar jag prata dalmål här. Jag hör det. Du bor ju i Dalarna. Det vore väl på sin plats. Ja, det är skiftat. Om du har otur så kanske jag också börjar och prata. Ja, men det är så pratar jag ju inte borska, vet du. Nej, men i alla fall, om det är mycket storstenar och så då kan det ju faktiskt vara lämpligare att ta en bots med en hårdare sula som skyddar i början. Ja. Och det är ju oftast också för att skydda stråltrycket. Alltså du ska ju ha ett stråltryck, men du behöver inte ha stråltryck som gör ont. Nej. Det får inte bli, för du, va? Mm. Ja, jag vill tillägga det att en mjuk sko, du är ju inne på att stora stenar kan ju kännas genom sulan på en mjuk sko. En mjuk skosula tillåter ju underlaget att korrespondera mer med hoven, så att säga. Och jag skulle vilja tillägga det att det gör jättestor skillnad om vi har en skosula som är mjuk och tunn. För en mjuk och tunn sula ger inte speciellt mycket skydd om hästen är väldigt ömfotad. Men en tjock mjuk, ska jag säga rätt, ger ju mer skydd. Så att om vi tar en sko som har liksom en centimeter tjock gummisula, då ger den ganska bra skydd på de flesta underlag. Och jag kan ju ta exempel, Equine Fusion som jag har jobbat med i snart 10 år. Den har ju funkat på de allra flesta, även de mest omfotade hästarna, för att sulan är så himla tjock. Men det är inte alls säkert att det funkar att byta till en mjuk sula som är tunnare. För då kanske hästen känner alldeles för mycket genom underlaget, och är den då mer omfotad så klarar den inte det. Så att det är viktigt att tänka på också, hur tjock sulan är liksom. För det avgör ju. Tänk dig själv om du går med tunna Converse skor. Alltså du känner ju väldigt mycket grus genom skorna då. Och då spelar det inte så stor roll om sulan är mjuk. För det fortfarande så kan det göra ont eller liksom kännas då. Då är det bättre att ha en tjock mjuk sula till dem. Så att generellt sett är de tjocka mjuka sulorna mest bekväma. Och är hästen fortfarande obekväm trots att den har en tjock mjuk sula på sig. Om jag ska vara riktigt liksom fördomsfull då, så skulle jag säga då är den hästen sjuk på något sätt. Då pratar vi om en häst som har låggradig inflammation i hoven. Och där hittar man många hästar tyvärr som oftast ligger lite, det är lite dolt. Det kan vara ett dolt symptom som du inte märker förrän du till exempel tar av järnskorna på den hästen. Den kanske känns lite knackig från en dag till en annan, men det blir inte så tydligt förrän hästen blir helt barfota hur ont den kanske har i sina hovar och hur öm den faktiskt är. Exempelvis en häst som blir blockhalt när den får en tappsko. Det är ju nästan... Alltså jag skulle inte vilja säga sjukdomssymptom, men det låter inte friskt att en häst blir så otroligt dålig av att gå utan skor, att den blir helt halt. Och de hästarna som är så ömfotade, de kan ha andra problem underliggande som gör dem mer ömfotade än vad som kanske är klassat som rimligt för en frisk häst. Mm. Och låggradig inflammation är väldigt okänt bland många människor, tycker jag. Och jag vet inte riktigt vad det beror på, men det är väl kanske för att man vill ha enkla lösningar och man vill inte gå så djupt på problemen. Jag ser många fullblod som har lite lättare för att få magkatarr och magsår och stress. De får ju oftare sådana problem, och jag skulle ju kunna tänka mig att det har mycket att göra med att deras allmän hälsa inte är så stark. Och om magen inte mår bra så kraschar hovarna väldigt lätt. Och de kan få de här låggradiga inflammationerna, och då kanske de inte ens kan gå med boots med tjocka mjuka sulor. För att de känner ändå underlaget. Och
det enda som gör dem symptomfria då kanske är att slå på en rigid, hård sko som lyfter upp hovarna mer från marken och som gör dem lite mera avdomnade. Alltså om man tittar på cirkulationen i en hov som går oskodd jämfört med skodd, så är cirkulationen sämre i en skodd hov. Så då kan man ta bort vissa symptom från hästar som har lite låggradig inflammation. Så att jag tänker att man får ha det i åtanke om man ska ha en häst barfota, att allting kommer att visa sig. Allting kommer att bli väldigt, väldigt synligt. Mer synligt. Och sen så vet jag att hästägare som är uppmärksamma på sina hästar, de kan ändå se de här tecknena på hästen. Även om den går skodd så kan de se det. Men inte alla hästägare är så uppmärksamma på sina hästar att de ser att en häst går runt med låggradig inflammation i kroppen. För den kan ha gått med det flera år, länge. Och man kanske inte vet hur hästen egentligen beter sig när den är frisk. För man har aldrig sett den i det tillståndet. Så att jag vet inte hur många gånger som jag har hört det, att det finns hästar som har fått fång och de enda tecknena som fanns var att han bromsade in lite på hinder och han var inte så pigg på att gå ut från boxen som han normalt sett är på morgonen. Och han kanske låg lite mer i hagen den dagen. Men hur många hästägare ser de sakerna då? Det är inte alltid man ser det. Och om det är tecken på låggradig inflammation så vet jag att det är många som kan missa det. Och som inte vet om det. Men ska du sko av den häst och ha en barfota och börja fundera på vilka boots du behöver. Och det slutar med att du kanske inte ens kan ha de allra tjockaste, mjukaste skorna. Med tjocka iläggshulor på den. Utan att det fortfarande känns som att det är någonting. Då är det någonting. Ja, så ja. Nu har jag tippat bort mig lite från frågan, från ursprungliga frågan. Men jag kan hålla med att hoven ljuger ju inte vad som är. Nej. Så frågan var också, vad är det som brukar avgöra om hästen föredrar en mjuk eller en hård bot i början om den är obekväm? Så skulle ju, alltså generellt sett så tänker jag att ingen häst vill väl ha en hård bot om den kan få en mjuk. För att oftast det som är mest bekvämt för hästen, det är att stå på någonting tryckavlastande. Det vill säga typen, om du har betonggolv på stallgolvet versus en gummimatta på stallgången, så är det oftast mer bekvämt för hästen att stå på gummimattan. För att den är tryckavlastande och den gör så att det inte blir tryckpunkter. Om hästen står på betong så är det tryckpunkter under hoven som hästen belastar, det vill säga några punkter på hovväggen och lite av strålen. Men om hästen står på en gummimatta så sjunker hoven ner lite i underlaget och det blir tryckavlastning. Och det finns till och med studier på detta av Dr. Robert Bowker som visar att fler cirkulationskärl i hoven öppnar upp sig och cirkulationen fungerar bättre och det blir mer tryckutjämning i hoven, vilket då antas vara mer bekvämt för hästen också. Så det kan man dra slutsatsen av det då. Men sen om hästen inte är bekväm trots det och den hellre vill stå på någonting hårt, då jag tänker på, vad är det för sjukdomssymptom vi ser? Varför är inte hästen mer bekväm när den känner underlaget? För förmodligen så är det någon typ av inflammation där eller någonting. Så det skulle jag börja ställa mig frågan i alla fall. Har hästen surläderinflammation av väldigt, väldigt låg grad? Eller vad är det som pågår? Eller har den strålröta? Mm. Eller är det någonting annat som stör? För en frisk, sund hov brukar ändå föredra att stå på någonting med tryckavlastande. Mm. Det är min erfarenhet. Sen om någon säger, men min häst den älskar att stå på bergshällen i hagen och han har superbra hovar, så kanske det är. Men det är min... Det är min erfarenhet i alla fall. Det blir ju en annan viktfördelning. Ja. Mellan mjukt och hårt. Om man tänker så då. Mm. Men man behöver inte utesluta det ena eller andra. Nej. Men om man har en sån häst som är dålig i magen. Har dåligt immunförsvar. Eller helt enkelt inte har så himla bra hovar från början. Då blir det jobbigt att känna. Ja. Då kanske det är bättre med en hård bot som stabiliserar. Alltså,
Tänk dig att du har en häst som inte har så bra hovar. Den har gått skodd hela livet i rigida, hårda järnskor som har fixerat alltihopa. Den är inte van vid att hovens delar börjar att röra sig. Alltså hoven är dynamisk, den rör sig i olika riktningar utefter liksom, belastningen från hästen mot marken. Det är meningen att den ska tåla det. Men om den nu inte är van vid det, då kanske den behöver fortsätta ha någonting som är hårdare, mer rigida material som övergång. Från att vara skodd till att bli barfota är ett för stort kliv för många sådana hästar. De kanske behöver ha limskor. De kanske behöver ha boots som är lite styvare i materialet i början. Och som kanske låser lite mera. Och kanske en iläggsula i tillägg till det. Så att det blir som en rigid sko med lite tryckavlastning. Så att man får prova sig fram lite mer med sådana hästar och se vad de blir bekväma av. Och som bootsutprovare kan jag säga så här, att hästarna talar om det om man provar olika skor, så ser man ganska direkt att hästen är bekväm eller mindre bekväm med olika skor eller sulor. För att de brukar ställa sig på ett sätt och de brukar röra sig på ett sätt när de är mer bekväma jämfört med mindre bekväma. Så att har man boots med sig och har till exempel skotboots och Equine Fusion och hästen är super super ömfotad och hästägaren vill gärna ha skotboots som har ganska tunn sula, så kanske hästen rör sig hyfsat med dem på sig, men så provar man med skorna med gummisula på efteråt som är tjockare och så rör sig hästen helt plötsligt mer avslappnat i ryggen och rör på sig med luftigare steg. Då kan man få direkt kvitto på att men min häst föredrar nog att gå med de här skorna istället. Sen tror jag att det har med leder och ligament också att göra. Ja. Hur de är i förhållande till fräschhet. Och hur hästen är van att arbeta. Påfrestningen i det sviktande underlaget eller det stumma underlaget. Så allting behöver egentligen, det behöver ju inte betyda att allting har med hoven att göra. Men det Du var ju inne på det förut när du berättade om hur du jobbar och så. Och nätverkar mellan olika yrkesgrupper. Att en häst som ska gå från skod till barfota och övergångsperioden så. Att den kan behöva hjälp av ekviterapeuter eller massörer eller andra yrkesgrupper, för att jag tror du var inne på det i alla fall. För det kan sätta igång processer i kroppen när hästen börjar röra sig annorlunda, att den behöver hjälp med koordination och den behöver hjälp med träning och musklerna reagerar och hästen ställer om sig. Så att min erfarenhet är att bootsutprovare och barfotaverkare som hjälper hästägare med avskoningar och liknande, många av dem utbildar sig vidare till hästmassörer eller liksom samarbetar med hästmassörer och rekommenderar ut dem, för att omställningen vid en avskolning är ofta så stor för hästen att den börjar då röra sig lite annorlunda och då kan den behöva hjälp med lösgöring och spänningar i kroppen och så vidare. Och det är positivt för att ofta så kanske hästen har fått låsningar och spänningar och så börjar det hända saker som gör att den arbetar igenom kroppen på ett annat bättre sätt. Så många gånger har jag hört positiva historier om det faktiskt. Ja, men precis. Och jag brukar faktiskt ge ofta också stretchövningar för att hästen ska känna och trycka igenom och stretcha igenom. Alltså när belastningen blir ju annorlunda när man stretchar på de andra hovarna. Det är jätteintressant. Det har varit ett långt svar på den där frågan. Ja, och vi måste avrunda lite här snart. För att nu har vi hållit på över, jag vet inte, 1,5 timme. Och tanken från början var att vi skulle köra 1 timme. Men jag vet hur det blir när man börjar prata om hovar och hästar. Att det drar igång iväg. Men jag har en sista fråga, eller ett par sista frågor. Näst sista frågan i alla fall till dig. Det är om det är andra som skulle vilja jobba med bootsutprovning, om det finns hovvårdare eller hovslagare som funderar på bootsutprovning och vill börja. Vad skulle du ge för råd till dem som är nyfikna på det? Vad de ska göra för att bli bra på det och hur de ska jobba och så. Förutom att nätverka då, som du gör. Det tycker jag är bra. Ja, först och främst att ta kontakt med dig som har de här utbildningarna.
faktiskt. Det, och sen nörda ner, nörda in, alltså lås dig aldrig i ett visst system. Jag kan ju få frågan, vilken metod håller du på med och vilken filosofi har du? Ja, du frågade det också inför den här dagen. Ja, igår pratade vi om det. Ja. Mm. Ja. Vad är din hopfilosofi? Ja, jag bara, det är ju rätt många, för i och med att jag är så nyfiken och så... Jag vill lära mig mycket. Jag grottar ner mig rätt mycket. Så vi kommer ju fram till att det är både vildhästmetoden och så är det vanlig traditionell eller skoningsverkning. Mm. Och så vad var det mer vi kom fram till? Det här roliga namnet, nej. KC LaPierre inspirerad verkar det ju vara också. Ja, ja men precis. Och sen vet jag när, det är ju liksom lite olika. Och men jag brukar tänka som så att det är hästen som får avgöra. Det är hästens hov och hästens kropp som får avgöra. Vilken metod, om man nu ska säga metod, man använder. Så det är den som får avgöra hur det blir. Vad slutprodukten blir. Ja. För oavsett om det är det ena eller andra eller tredje metoden. Så alla metoder kanske inte passar alla hästar. Precis. Så jag tror att det är ett hopkok-filosofi. Mm. Hopkok-filosofi. Mm, det får man ha. Mm. Jag har också glömt att visa filmerna. Jag skulle gärna vilja visa filmen på när du har två stycken olika bootsutprovningar på film här som du har skickat till mig, fast det är när hästarna går med skorna. Och det är ju en islandshäst bland annat som har fått Evo boots, tror jag det, broddade. Ja. Och du nämnde ju förut en annan kund som fick sko sin häst för att kunna brodda den för att det blev isgata. Men här har vi ju ett exempel på en häst som inte har några som helst problem med sin isgata, verkar det som, med boots och broddar. Nej. Och skillnaden på den här hästen och den hästen som fick där vi fick sätta på, eller där de satt på nu då, järnskor. Det är ju att den här hästen har gått barfota hela sitt liv, så hon har ju ett sensoriskt känsel. Hon vet liksom, när det är det här underlaget så är det så här vi ska föra oss. Ja, jag ser att hästen går ju lite mer försiktigt på isen än vad den kanske hade gjort på vanligt underlag. Liksom. Den tar ju varsamma steg i alla fall, så det ser ju väldigt tryggt ut för den att gå på detta. Är det samma häst vi har... Från sommaren? Ja. Mm. Ja, det här är sommar. Det här är när vi hade provat ut. Aha. När vi skulle testa efter utprovningen och modifieringen då. Sen fick vi gå in och göra om lite grann för de glappade lite. Men det är i alla fall ifrån den gången då. Tjusigt. Ja, då fick vi se att man kan ha dem på is i alla fall också. Ja, det kan man. Och då är det ju fyra brodd i varje. Mm. Ja, det är ju ni som har broddat dem. Och det tycker jag är lugnt och tryggt. Att man, det är vi duktiga in på. Ja, det tycker jag. Det kan vi göra reklam för. Nej, så det... Ja. Mm. Så hon kör full fräs. Det är... I alla gångarter. Det är en fyrgångare då. Ingen femgångare. Det är en fyrgångare. Så det, vart det i Dalarna är det du jobbar? Eller så vilket upptagningsområde har du om man vill ha hjälp i Dalarna? Jag utgår från Borlänge. Ja. Och jag åker väl i stort sett dit jag behövs. Mm. Sen är det ju bra om det finns flera på plats, för då blir det ju smidigare för kunden också. Alltså det blir ju lättare i plånboken lite grann. Mm, för precis. Jag tar ju milersättning. Ja. Men du jobbar ju inte bara med boots. Du gör ju flera olika uppdrag, så man kanske kan samordna. Ja, men precis. Det är ju hästcoachning och så är det ryttarcoachning.
Det är ju både hantering och ridning och problemlösning och i behandling eller vad man nu säger. Och det är EvoBoots och Equine Fusion du kan hjälpa till med utprovning av där kring. Så jag tänker att om man är hovslagare och vill ha hjälp med någon kund som kanske inte ska ha skor under en period, så kanske man kan ringa dig och få hjälp med det. Absolut, absolut. Mm. Jag samarbetar gärna. Jag vill ha samarbete. Mm. Det, i och med att när jag bodde nere i Västra Götaland så jobbar jag mycket team. Och det är ju någonting som jag eftersträvar och önskar att göra här uppe också. Ja, att teama. Det är lite kultur över det hela. Det får man försöka sprida om man vill ha in mer av. Ja, ja men precis. Det, så, det tror jag, det kan jag nämna att det finns en nätverksträff för yrkesverksamma inom häst. Finns en nätverksgrupp i Kungsbacka som jag har glömt vad den heter nu, studiecirkel häst Kungsbacka tror jag, som är för hovslagare, ekoterapeuter, veterinärer, barfotaverkare och diverse olika som jobbar då i team runt hästarna. Och en sak som de tog upp på mötet som jag var med på, det var att vi behöver bli bättre på att nätverka och vara ett team runt hästen, så att inte hästägaren ska ha allt ansvar på sig att liksom komma med informationen på rätt sätt till alla olika. Mm. Så att, ja, jag lägger in det här också då, att det är skitbra att du jobbar tycker jag. Ja. Och sen, alltså, det är ju, ibland är det ju också så att hästägare får tillsägelse av sina hovslagare att din häst, du behöver träna den bättre så att jag kan verka den eller sko den. Typ som att den inte vill lyfta hovarna och inte stå still. Till exempel, stå still eller så vidare. Och sådana kunder har jag ju också. Då behöver jag ju också ha faktiskt en kommunikation med hovslagaren. Vad är problemet? Hur ser du? Vad upplever du är problemet? För det är ju inte alltid så himla lätt för ägaren att återspegla vad hovslagaren tycker. Så. Precis, precis. Så att det är bra. Då vet alla som finns där uppe i Dalarna att de kan få hjälp av dig med flera olika saker. Och finns man någon annanstans i landet och vill ha hjälp med botsutprovning eller hovvård, så finns det en lista på via hov.se. Mm. Om man går in på menyn och tittar på botsutprovare, så finns du listad där med dina kontaktuppgifter under Dalarna plus alla våra andra i olika delar av Sverige. Så att det finns på väldigt många orter, och finns det inte någon där så kan man mejla till våran kundservice, och jag svarar och Iva, min kollega, svarar på frågor om boots och bootsutprovning och vad som passar till olika hovar och inte passar och vilka skor som är bäst och så vidare. Så där kan man också få hjälp online. Och som sagt, jag rekommenderar att man går åtminstone en grundkurs i hovboots, så att man vet lite grann om de viktigaste skillnaderna mellan olika typer av boots. Det är liksom lite allmänbildning som behöver byggas upp om hovboots nu när det blir vanligare och vanligare att man har sån här barfota med boots. Så är det bra om man undviker de här onödigaste misstagen, att man går och köper det som man hört att stallkompisen har det här och de är bra, och då går jag också och köper det. Men det är liksom att köpa sadel för att någon annan har en sadel som är bra till deras häst, men det betyder inte att den passar min häst. Det är olika för olika hästar, och det är samma med skor. Det är jättesvårt att köpa skor på liksom rekommendation om du inte vet någonting om vad det är du ska köpa. Mm. Så gå gärna en onlinekurs som vi arrangerar via Hov. Och den nästa är på onsdag. Och sen finns det fler framöver. Men, Ja, där kan jag flika in. Jag har ju haft kunder som har ringt mig och frågat vilka boots som skulle passa min häst. Och då har jag ju, jag har ju även som tjänst hovkonstellation. Att man kan skicka in bilder till mig och så kan jag rekommendera. Men någon av de här skulle jag välja. Och så har jag sagt, och så tar ni kontakt till via hov. Eller de kanske har någon kompis som har någon kompis eller whatever som har några dojer som de kan köpa och så vidare. Så jag gör ju även hovkonstellationer, och det är lika
om det är någon som vill ha second opinion på vad kan jag göra bättre i min verkning, så kan man också skicka in bilder eller filmsnutt där man får så mycket detaljer som möjligt. Jättebra. Man kan hjälpa till på, i och med att vi har så långa avstånd här uppe, så kan man liksom inte åka bara för en, kanske 20 bara för att titta mil kanske. Eller, ja, men precis, och då har det varit mycket, mycket lättare att göra på så sätt. Sen är ju in real life mycket bättre, absolut. Men de som har frågat om detta har ju haft också någon annan som har verkat. Men har då en bra diskussion med den. Men vill ha en second opinion ändå. För att det är någonting som inte känns bra. De får inte tillrätta sakerna. Och det är kanske bara någon liten detalj. Ja, precis. Därför att den där lilla detaljen gör jättemycket uppåt. Precis, det blir ju så. På det. Allting påverkar varandra. Så att man kan hitta dina kontaktuppgifter på viaho.se. Gå in på bordsutprovning och titta på Dalarna, så hittar man dig där. En sista fråga. Ja, vad sa du? Du gör ju också hovkonstellation, att man kan skicka in till dig. Det är någonting nytt som jag har börjat med ganska nyligen för att kunna erbjuda hjälp även på längre distanser. En konsultation betyder att man får en timme med mig ungefär, och jag kollar på bilder eller videos, eller vi kan kolla på videosamtal på hästen och hästens hovar, och jag kan ge mina råd och tips och synvinklar på vad jag tycker om hovarna och vad jag tycker man kan göra med dem eller inte göra med dem och så vidare. För de som behöver lite mer utökad hjälp, som inte jag kanske hinner på min vanliga online-rådgivning på kundservicen på Via Hov, så kan man få en lite extra tid med mig där. Och det finns också på hemsidan att köpa. Kurser och tjänster finns det en kategori som heter på hemsidan. Så då har jag sagt det, och nu ska vi snart avrunda, men jag har en fråga till från en användare. Jag tänkte ta en sista fråga om du orkar det. Ja. Den här är lite nördig, hovnördig. Vad blir skillnaden hovmekanismmässigt med limskor gentemot järnsko? Blir väl en viss låsning även med limsko och friktion mot underlaget? Och där kan jag ta mig friheten och svara på en gång att det beror helt och hållet på vilken typ av limsko vi pratar om. För limskor säger ingenting annat än att den fästs med lim och inte med järn. Och det finns limskor som är i princip som har liksom en metallkärna, eller man ska säga. Och som man kan även sömma fast om man vill det. Som är hybrid, eller man ska säga. Och visst kan de även ge en viss låsningseffekt. Så när jag pratar om limskor så är det väl lite slarvigt så att jag brukar referera till de limskorna som vi säljer på Via Hov. Och de är flexibla i vertikalt, alltså trakthalvorna kan röra sig vertikalt med de skorna. Så de är flexibla åt det hållet. Och det är framförallt det som järnskor saknar som jag tycker hämmar hoven väldigt mycket. För att det är ju, alltså det kan bli... vad heter det, liksom hög belastning i lederna när hästen går på ojämna underlag till exempel, eller rör sig i snabba hastigheter. Och så det är väl det jag skulle vilja säga om limskor, att pratar man om flexibla limskor så blir det ju en stor skillnad mot järnskor som är rigida vertikalt. Sen finns väl den limskon som har en tunn aluminiumkärna. Den är ju flexiblare. Ja, det blir det ju. Det blir det ju. Så jämför man med järn, så järn är ju mera rigid material. Mm. Alltså mindre flexibelt än mycket annat. Så att det finns de som promotar aluminiumskor och titan och stål, racer till exempel, för att de erbjuder mera flexibilitet vertikalt. Mm. Och sen är det helt olika också med friktion. Det ska vi inte gå in på, för då kommer vi aldrig härifrån. Med friktion, glidmoment. Ja, men precis. Sen så de här limskorna, eller vissa, om jag har förstått saken rätt, jag är ju inte duktig på det här med limskor, men om jag har förstått saken rätt så vissa limskor, hör du mig nu? För nu ja. De här ur. Jag hör dig.
bra. Men vissa limskor är i alla fall, om jag har förstått saker rätt, när hoven växer så hänger de med. Det stämmer va? Att jag har fått det. Ta det igen så ska vi se om jag kan bekräfta eller inte. Ja, vissa limskor, de här mjuka som är mer följsamma i vertikalt. De också när hoven växer så hänger de mer lättare också. Alltså, för hoven växer ju neråt eller framåt. Och så blir det ju lite bredare ofta. Men den har lättare att hänga med än andra skor där hoven gärna flyter utanför. Det törs jag inte svara på faktiskt. Okay. Vart har du snappat upp det? Just den grejen om hur hoven växer. Ja. Inte vet jag. Ja. Jag ska lägga dig i bakhuvudet och titta vidare på det. Forska vidare på det. Men nu får vi ta avrunda så att vi inte tröttar ut folk som vill gå och lägga sig. Men tack så jättemycket Jossan för att du var med. Vi kanske ska göra det här fler gånger om du är intresserad. Ja, men det tycker jag. Vi kör. Så ska jag annonsera att imorgon klockan 18 så kommer vi att vara med igen. Men då är det en hästägare som jag ska intervjua om hennes häst och hennes hovar. Framför allt som hon har haft lite problem med. Och vi ska titta på mycket bilder på hennes hovar. Och det är, jag kan säga att vi kan klassa dem som fullblodshovar. Så att om det är någon som har sådana problem som ni kan relatera till så kanske det är extra intressant att titta. Och jag har postat lite bilder på den hästen i Facebookgruppen också. Liksom lite, det är den hästen bland annat som jag har provat ut hovstimuleringssulor på. Som en del blev lite intresserade av. Så jag tänkte visa lite mer om den hästen imorgon och prata med hästägaren. Så kom gärna tillbaka klockan 6 imorgon på lördag och titta. Och så vill jag påminna att alla som är med och tittar och kommenterar med sitt namn får vara med i utlottningen utav lite roliga presenter från butiken på Viahov. Så jag hoppas att ni vill komma och titta igen imorgon och kommentera. Så det var väl det. Tack så mycket. Och ha en bra fortsatt trevlig kväll. Så hörs vi. Ha en trevlig helg. Trevlig helg och trevlig kväll. Ja. Okej. Ta hand om dig. Du med. Ha det bra. Ja, hej då.